Under andra hälften av 1800-talet avverkades miljontals ekar i ängar och betesmarker. Åarna rensades och reglerades och den större ekbocken är därför hotad i hela Europa. I Norden finns den bara kvar här i Halltorps hage på Öland. Ekbockens honor lägger sina ägg längst inne i barksprickorna. Efter någon vecka så kläcks äggen och larven börjar leva under barken och inne i veden. Och efter 5 år är det dags för skalbaggen att gnaga sig ut. En vuxen individ kan bli uppåt 5 cm lång och hanens antenner kan bli hela 10 cm. För att kunna få tillbaks den större ekbocken till fastlandet har ett viktigt arbete varit att få till en fungerande uppfödning av ekbockar på avelsanläggningen Nordens Ark. För att följa Länsstyrelsen och Nordens Arks arbete för att rädda ekbocken, klicka på länken.